I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be vår överlåtelsebön. Gud, du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja, allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka, det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkär lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Vi ber dagens bön. O Gud, du som med din sanningsljus leder dem som far vilse in på rätta vägen, kom med din nåd till alla som bekänner Kristus, så att vi vänder oss från det onda och följer det goda. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre, som lever och verkar med dig och den heliga anden från evighet till evighet. Amen. Vi sjunger tillsammans psalm 758, 758. Thank you.
Dagens gammaltestamentliga läsning kommer ifrån Jesaja. Jesaja 54, 7-10. Ett kort ögonblick övergav jag dig, men i stor kärlek tar jag dig åter. Jag dolde mitt ansikte för dig i häftig vrede ett ögonblick, men evigt trofast visar jag dig nu min kärlek, säger din befriare Herren. Det är som på Noas tid, då jag svor att Noas flod aldrig mer skulle dränka jorden, så svär jag nu att inte mer vredgas och inte mer rasa mot dig. Om än bergen rubbas och höjderna vacklar, ska min trohet mot dig inte rubbas och mitt fredsförbund inte vackla, säger han som älskar dig, Herren. Vi fortsätter vidare med episteltexten, och där har vi Hebreerbrevet kapitel 13, verserna 12-16. Jesus led utanför stadsporten för att med sitt blod rena folket. Låt oss då gå ut till honom utanför lägret och dela hans smälek. Ty här på jorden har vi ingen stad som består, men vi söker den stad som ska komma, så vill vi genom honom ständigt frambära lovsång som ett offer till Gud, en frukt från läppar som prisar hans namn. Men glöm inte att göra gott och att dela med er. Sådana offer behagar Gud. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver aposteln Johannes. Och det hittar vi i Johannes evangeliet 16:16-22. Jesus sa: "En kort tid och ni ser mig inte längre. Ännu en kort tid och ni ska se mig igen." Då sa några av lärjungarna till varandra: "Vad menar han när han säger en kort tid och ni ser mig inte längre, ännu en kort tid och ni ska se mig igen, och när han säger jag går till Fadern?" De sa: "Vad menar han med en kort tid? Vi förstår inte vad han säger." Jesus märkte att de ville fråga honom och sa till dem: "Ni undrar varför jag sa en kort tid och ni ser mig inte längre, ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Sannerligen, jag säger er, ni kommer att gråta och klaga, men världen ska glädja sig. Ni kommer att sörja, men er sorg ska vändas i glädje. När en kvinna ska föda har hon det svårt, för hennes stund har kommit. Men när hon har fött sitt barn minns hon inte längre sina plågor i glädjen över att en människa har fötts till världen. Nu har också ni det svårt. Men jag ska se er igen. Och då ska ni glädjas. Och ingen ska ta er glädje ifrån er." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Trafikmärken, det är utmärkt för oss eftersom de underlättar för oss när vi ska gå, cykla och köra bil. GPS ger oss också förklaringar på vart vi kan åka för att kanske ta oss igenom lite trasslig trafik eller veta vilken tid vi kommer fram. Men utan vägmärken och GPS så vet vi inte riktigt vilken väg som är den rätta vägen. Och här är det vägmärkena som får ge oss den rätta vägen. Vi vet inte vad vi förväntas göra. Ska vi rakt fram eller svänga höger eller vänster ifrån dagens text? Finns det vägmärken för oss idag? Jag menar gudomliga vägmärken. Jag tror faktiskt att det finns det. Men vi har ibland väldigt svårt att se dem. Jesus gav oss en hel del vägvisare under den tid han levde här. Och om vi följer dem så blir det lite lättare för oss att leva, tänker jag. Dopets vägmärke. Det gör att Jesus säger: "Gör alla till lärjungar, döp dem i Faderns, Sonens och den helige Andens namn och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er." Kärlekens vägmärke. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och din nästa så som dig själv. Så som Jesus har älskat oss så ska vi också älska varandra. Nattvardens vägmärke. Ät brödet till min åminnelse, och så ofta ni dricker vinet, gör det till min åminnelse, säger vi när nattvarden är den vi ser fram emot på en gudstjänst, en mässa. Men varför kunde inte Jesus ha varit kvar synlig här på jorden hos oss? Hade det inte varit lite lättare för oss om vi hade kunnat se och prata ansikte mot ansikte med vår Gud varje dag? Kanske. Men om han hade varit kvar så hade han ju inte kunnat vara runt hela jorden synlig för alla människor samtidigt. Och det hade varit ganska orättvist. Och en annan sak. När han inte längre är synlig för oss så måste vi själva ta ansvar för våra medmänniskor och vår Guds tro.
Precis som ett barn som flyttar hemifrån och blir vuxet och tar ansvar, vill Jesus att vi ska bli ansvarstagande kristna. För att bli det behöver vi lära oss att ta vara på livet. Lära oss se livets verkliga innebörd. Lära oss att inte ta allt för givet. Kanske inte alltid planera allt i minsta detalj. För livet blir inte alltid som vi tänkt oss. Kanske vi inte ska vara så fokuserade på utseende och materiell lycka, utan vara tacksamma för det vi har. Se det vackra i det ringa. Men hur ska vi göra? Hur ska vi hitta vägen till livet? Hur ska vi förstå när Jesus säger att vägen till livet går genom honom? Kanske genom att våga släppa taget. Genom att våga leva. Genom att ge oss tillfälle att sitta ner på en grästuv och betrakta myror och baggar. Att ligga på rygg på en studsmatta och betrakta molnen. Det himmelska arbetet. Gå ner vid strandkanten och leta vackra stenar. Det himmelska arbetet. Att slurpa i sig en glass eller en kall dricka på en bänk i solen. Det är också himmelskt arbete. Jag tänker på de små barnen som mitt i steget på en grusgång stannar upp, böjer sig ner och börjar pilla på något som rör sig bland stenarna. En liten bagge eller något liknande som helt plötsligt då blev intressant. När gjorde du det sist? När tittade du på en fjäril? Och när tog du dig tid att se på jorden, på det du har omkring dig under en kort stund med förundran i din blick? Vi får lita till Guds plan där han vägleder oss genom sonens arbete som sann Gud och sann människa. Där han säger att han kommer tillbaka. Att han kommer att visa sig. Men vi får vara lite öppna. Och vi behöver vara lite pigga på att se oss omkring. För helt plötsligt så kanske han står där mitt framför dig. Utan att du ser honom. Vi får lyssna till orden som talar till oss och förstå att allt det som hände under påsken, det är för vår skull. Det latinska namnet på den här söndagen, fjärde söndagen i påsktid, det är jubilate, vilket betyder glädje er och betonar påskens glädje och lovsång. Vi får glädjas. I Jesu namn. Amen. Så får vi tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre. Vilken är avlad av den helige ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sitt på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi ber kyrkans förbön. Kärlekens Gud,
du som har sänt din son som vägen, sanningen och livet. Tack för att du hör vår bön. Gud, ditt ljus brinner klart och ger riktning och mod. Vi ber att du ska visa vägen för din mänsklighet när vi drömmer om det goda livet. Håll din hand över en värld som gått vilse bland falska gudar. Vi ber om något att leva för, hoppas på och tro på. Gud, delar vårt liv när dagarna är tomma och innehållslösa. Tack för att du hör vår bön. Vi ber för din kyrka. Vi ber att kyrkan ska få nåden att bli en vägvisare mitt i detta härliga, sårbara och svårbegripliga liv. Hjälp oss att bygga en gemenskap där livets olikheter och möjligheter får plats. Visa din kyrka vägen till livet. Livet på djupet idag och livet med din lovsjungande kyrka i evighet, Gud. Herre, tack för den livsmod du vill ge redan här i tiden. Tack för den livsglädje du vill ge när livet är mörkt. Våra livs erfarenheter innesluter du i din kärlek, hur än våra vägar har sett ut. Du är den som ger liv, som skapar oss och upprätthåller oss till kropp och själ och ande. Led oss genom livet till glädje i din himmel. Gud, vi ber för dem som döpts i Östertälje församling. Vi ber för Lilly Frid Mustonen. Låt henne växa i tro. Välsigna och bevara henne nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem som i Östertälje församling genom döden tagits ifrån oss. Berit Linnea Nilsson i en ålder av 87 år. Raimo Johan Aspblad i en ålder av 68 år. Nils Sonny Svantesson, 82 år. Claes Gustaf Rolf Karlsson, 86 år. Jana Alice Jokinen, 65 år. Siv Mona Skogqvist i en ålder av 76 år. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem som i Södertälje församling genom döden tagits ifrån oss. Carl Anders Johansson i en ålder av 66 år. Inga Margareta Andersson, 90 år. Kerstin Ingmarie Jansson, 92 år. John Jarmo Tapio Järnhammar i en ålder av 73 år. Thomas Henrik Björkqvist, 63 år. Signe Margareta Gustafsson i en ålder av 84 år. Bernt Erling Lennart Turesson i en ålder av 86 år. Torsten Erland Wiklund, 77 år. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och död. Thank you.
Till dig, Gud, säger vi tack. Tack, Herre, du som skapar vägarna som leder till livet och ljuset. I Jesu namn. Amen. Vi ber. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse från Guds hjärta till era hjärtan. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Vi sjunger tillsammans psalm 743. Kylan släppt sitt grepp om vår.
ljuset vänder åter, ditt liv jag ser. Och när värmen kommer åter, brister knoppar till liv fler och fler. Och när jag ser din skapelse så skön, då väcks och Gud inom mig min bön. Låt mig växa nära dig i ditt liv. Hjälp mig leva nära dig varje dag som går. Sprida din kärlek till den jag möta får. Hjälp mig att använda det du har gett till mig. Hjälp mig att visa någon till dig. När ljuset ditt liv jag ser. Och när värmen kommer åter, brister knoppar till liv fler och fler. Och när jag ser din skapelse så skön, då väcks och Gud inom mig min bön. Låt mig växa nära dig i ditt liv. När ljuset vänder åter, ditt liv jag ser. Och när värmen kommer åter, då brister knoppar till liv fler och fler. Och när jag ser din skapelse så skön, då väcks och Gud inom mig min bön. Låt mig växa nära dig i ditt liv. Vår gudstjänst är slut. Låt oss gå i frid och tjäna Herren med glädje.